Slutet gott, allting gott. Och till det gamla goda talesättet tycker jag att vi kan tända ett ljus för allt vi tror på. Där satt den. Nej! Nej, det är sånt här skräp! Watch out, Tror du att det är katterna som kör där? Så har jag ändå dig. Och vi skrattar tills vi spyr! Min hatt! Välkomna tillbaka! Som ni ser så har vi... Tomten! Tomten! Går! Men kära barn, vill du inte höra en saga då? Tomten! Jag har en saga! Nej! Jag vet barn, lek inte med nätstickor. Nej men hörru, det där är min bok. Jag vill ha boken! Läsa för er nu små barn. Oh, jag vill läsa. Det är en jättebra historia här. Ni kan inte läsa, ni är bara 3 år. Nej, jag är 55. Håll käften. 14-åriga våldtäktsoffret. Nej! Vad dålig våldtagare! Oh my god, nej! Jag kan inte ha våldtäkt! Det är mycket bättre saga, mycket bättre saga. Är det en bok? Vad är det här för något? Jag vill ha det här! Det är en jättebra bok, nu ska vi se. Mycket bättre bok än den förra. Den förra var ingen barnbok. Flygvärdinnan kom med kaffe och när Ann sträckte på sig ta pappmuggen spändes klänningen. Okej. Action. Nej. Fuck you. Rulla. Julvärd 2. Okej. Action. Nej. Gå inte, fuck. Julvärd 3. Det är du och jag för alltid, grabben. Nej, vad ska du? Hörru, nej. Fortsätt! Julvärden 4, bam. Okej, vänta. Behärskningen! Tomten! Det var en gång!